Hi there, I'm Madde Svärd, one of the founders of Väsbyrock Festival. If you never heard about Väsby before, then you need to know that this year's lineup included bands like Europe, Canamas, Gotthard, Pretty Maids, Primal Fear, House of Lords, just to mention a few. And what's even better, the Stockholm International Airport Arlanda is just a 15 minutes drive away from here, so it's really easy to get here even for international visitors. The movie you're about to see is about the Swedish band Lover Undercover and their way and experiences before, during and after the festival. So, relax, make some popcorn, enjoy this movie, and most important of all, see you all at Väsbyrock Festival 2015. Practicing a lot before leaving for Väsby. That's because you really have to do it if you've been lazy all spring and the whole pre-summer. Det är ju bara fan att man ska behöva lära sig låtarna på nytt igen, va? What a lot of people don't know is that Martin is actually a really sensitive guy, and sometimes it's just comes over him. Martin! Kom ut nu, du behöver inte skämmas. Alla kan stämma gitarren fel ibland. Martin! Dessutom, fyra strängar och sex, det är faktiskt inte så dåligt. Kom ut nu! All of us to all of you, it's good to have you with us. So here we go, we're rock and roll to marry. It's easy to feel a little philosophic the day before leaving.
Ja, dagar för avresan. Hur känns det? Pigg. Pigg och kry. Du bara längtar efter detta. Ja. Och som vi har repat. Oj, oj, som oj. Vi har gnott. Jag har repat i 2 timmar. Ja. Och så uttorkning är farligt också så att vi... Mm. Vi tog med en liten pappaläsk här också. Jajamän. Det behövs idag. Ja. Det är bra att ha. Bra att ha grejer. Ja. Är det något du vill säga till våra österrikiska fans? Tror du det? Nej. Har vi några? Nej. Ja, fy fan. It's only rock and roll, but I like it. Over and out. Bible in his hand, says a monster car will take you to the promised land. A promise he gave, a lie just too good to be true. Very crazy experience to hand over the camera to Michael. He's not quiet for a second. Så kära vänner, var vi på väg. Nu sitter vi här i luckmobilen på väg längs motorvägen här. Och här har vi våran stenhårda chaufför Tobbe som har järnkort på läget. Han har knappat in GPSen. Han har laddat upp med Festis i kylande bak. Och här har vi då våran producent, divangitarrist och för tillfället lite avslagna Martin här då. Men han kommer att kvicka till lite längre fram på kvällen sen. Har du någonting att säga till våra fans i Schweiz den här gången? Sluta. Ja, när vi pratade om Österrike igår och det hade ingenting att säga, då tar vi Schweiz idag. Oh. Nej, ingenting där. Du är fan kass, Martin, bara så du vet det. Ja, Det kommer bli mycket bättre sen. Over and out. You will never know what happens when he starts. And it continues forever. Nu kanske ni tror att det kan vara lite jobbigt att åka bil. Men... man får fixa det för sig. Hej då! And it never ends. Det är den 16 juli 2014. Lover Undercovers turnébuller rullar fram genom den svenska spenaten. I framsätten sitter Martin och Tobbe och min gamla höjda gig. Spänningen är på topp. And when no one else can hold the camera, he will find a way anyway. Då närmar vi oss Örebro. Pretty mates på Stenion. We need to stop to eat something along the way. And those burger joints, they are everywhere. You cannot find anything else. And of course, Michael couldn't put down the camera even though he was eating. Livet som rockstjärna kan ta sig lite lustiga former. Det är Martins nya lekhus som jag bakom som investerat i. Det är gatan från förra giget. Men det är fint. Ja. Vad har du sett våra fans i Botswana? Om ni någonsin har klagat på torkarna, att kolla det här. We arrived late night at Paris place in Uppsala and we got some food, some snacks, something to drink. So how can it possibly get any better than that? We listen to some nice music and as you know, time's just rushing by when you're having a good time. Det är fram på småtimmarna, men musiken är helt outstanding. Ja,
Vi har fått lite käk och lite snacks här av Perra. Det är en fantastiskt trevlig värld. Månen håller på att gå upp, eller om vi borde gå ner, vad vet jag. Men vi har i alla fall Martin här. Goe Martin. Ja, han har fått en pappaläsk där också. Den står där. Jag har blivit någon pappaläsk här också, men det är ingen fara på något sätt alls. Nej, men vi försöker bara leva upp till vår egen myt här. Myggorna bor där uppe. Och nu väntar vi bara på Perra och Tobbe att de ska plocka in disken då sen. Förutom det så är det jävligt bra. Over and out. You know that scary feeling when you wake up in the morning and you don't have a freaking clue where you are? Guess it happens to everybody once in a while. Åh, herre jävlar. Perra har glömt trummorna. Yeah, and of course, not every one of us loves to go up early in the morning, especially me. And Micke and Tobbe, they love it. I hate it. Let's go back to sleep. Allihopa, här har vi två stilla killar som precis har vaknat, så vi är lite trötta dem. Men det finns ju de som har det värre. Jag vill se här vad han har. Vi kollar på dem. Ja. Det blir jävla sotnyckast. Ja, det var sotnyckast. Men vi älskar honom ändå, så att vi återkommer under dagen. Frukostdäck till Martin. Fy fan vad bra. And of course with all those TV shows with chefs everywhere, you cannot keep away Michael from the stove. He just loves to cook. Hej allihopa, hjärtligt välkomna ska vara till Här är ditt kylskåp. Idag så ska vi skapa den ultimata frukosten för hårdrockare på turné. Och alla vet som bestämt ska vara äggröra. Och hur man gör en äggröra, precis som på de fina matlagningsprogrammen, så har vi gjort lite grann i förväg. Allting är klart i förväg, helt otroligt va. Men jag har sparat två ägg ändå, så vi får se hur man släcker lite ägg här. Ägg nummer ett, så, kolla. Ägg nummer två, så, kolla. Ta lite flingsalt som jag har bandskötan här uppe i skåpet. Varm med pepparkvarnen, fy fan vad grymt det här blir. Står att ni är riktigt impar allihopa ännu, bara för att jag glänser så. Så därför har vi också solglasögon. Så gör man den bästa äggröran. Helt klart. Lite grann här, det finns svart bunke jag har fått låna av Perra, för han är så grym. Nu är det så att han har en svart spis också. Och är det så, svart spis, solglasögon, går inte ihop va. Jag tar upp dem här igen. Kylar vi bort här ska vi se. Jag satt han har en sån här Star Trek-spis. Trycka och blippa om och så får vi få igång den här igen. Till där och igång till. Och så börjar jag räkna uppåt där nu. 8. Vi börjar lite fint då. Så vi får upp lite temperatur här i kastrullen. Äggröresmet. Jag har haft i lite sån här fin sprayvet från Arla. Inköpen närmast ICA Maxi här i Uppsala. För det har de bäst pris på. Det är ICA Stig. Du är chanslös. Och så häller vi i den här äggröran smeten i kastrullen här då. En teflonkastrull. För att då sätter det inte sig så jävla lätt i botten där. Och då tar man ett träsliv också. För annars kommer Perras fru Åsa hem senare också. Hon hatar när det är repor i teflonkastrullen. Och därför har vi koll på detta just nu idag då. Och sen så min gamla mentor Allan Hult. Ja, jag har jobbat med Allan Hult och det visste inte ni där pappskallar. I am slipping away to the point of no return. When the lights turn into shadows. Då ska man alltså inte vispa runt de här äggen, utan man ska dra den här trän över botten så här liksom, så man ska. Om du tittar lite närmare så ser man att det börjar komma här små sjok här av äggröra som börjar babba till sig lite grann. Då ska vi ha lite koll på värmen också och sänka ner den så småningom så att vi inte bränner, för vi ska inte ha stekt äggröra. Det kommer bli så jävla bra det här. Egentligen så har jag jobbat med catering på Västerbrott det här året, men liksom, de vill ha mig på scen istället. Det är sjukt, men så är det.
10 ägg har vi gjort på henne, för Martin sa att han var extra hungrig här idag. De svarta fläckarna som är här nu, alltså, det är alltså svartpeppar. Det är inte bränt, det är svartpeppar. Du, jag snackade med Micke i Coldspeller också i telefon häromdagen, och han sa att han önskade att han haft en sån cateringkock med sig på deras spelningar. Du vet Micke, du får rätt pengar, jag är inte omöjlig. Vi kan snacka om det lite senare ikväll eller någonting. Vi kommer att träffa på här under aftonen. Han har lovat att han skulle ta skoten ner, men han kanske får byta till jubel och höjd med Klarälven någonstans, vad fan vet. Hur sänker man temperaturen på den här pärren då? 19, 8, 7, 6, 5, 4. Drar vi ner till 4 där istället. Så inte får en sån här överhettad äggröra. Det går så jävla bra. Eftersom Perra är en sån multitask-kille också, han kan filma och flina samtidigt. Nu ska vi ge en extra uppgift också, plocka fram en liten skål som vi ska lägga äggröran också. Klarar du det Perra? Ja, prova. Ja, svepar han bort i köket där som en virvelvind. Under tiden så fortsätter han klia sig i huvudet där också. Det är därför han ser lite kul ut i håret nu på morgonen. Men det är helt normalt. Helt normalt, kära vänner. Så inte oroligt. Yes I do. I'm waking up every morning, hoping to find you beside. I wanna hold you and never let go. People are telling me you had to let go, but they don't know you the way that I do. 'Cause I'm crazy. Yes, I am crazy for you. Nu börjar vi närma oss slutet här. Vi kör på femman på värmen här borta nu. Om ni tittar på äggen så börjar det bli så här gött, krämig. Och titta bakom så här. Teflon är jävligt bra. Ingenting bränt alls här. Så är ju frågan hur barnen här vill ha sin äggröra. Vill de ha krämig äggröra eller ska det vara en torrstekt jävla? Martin! Krämig eller torr äggröra? Vad sa han? Krämig. Krämig. Då bryter vi faktiskt här. Ser gött ut ser du. Det är bara lite mjölk vi haft i den här. Och Perra som vi multitaskar så fint innan som vi sa, han har plockat fram en vit skål som vi har här. Ser ut som en arabia. Självklart var en arabia. Inte nog med att han är skärpt till den, han har god smak också. Så häller vi upp den lite så här nu. Allt lite peppar, ägg och lite mjölk. Teflon, ingenting bränt. Och sen efter också som hans fru Åsa är så jävla fiffig. Så hon ser till att vi ska ta toppa här med en snygg grej också. Häng kvar där, sluta inte filma. Så att basilika, det är så jävla bra. Och bra kan man alltså ha det på turné. Vi hälsar er från Labrador and Covers turnébulle. Och vi kanske, Coldspell kommer bli avundsjuka, vill göra en likadan film här nu. Jag ska snacka med Micke om det, men vi återkommer. Tack och hej! Så om ni inte trodde det så fick vi faktiskt ihop en frukost i alla fall. Så nu sitter vi i hela gänget, eller delar av hela gänget ska vi säga i alla fall. Någorlunda vakna, någorlunda krya. Vi har dykat upp här och satt i. Det här kommer bli kanon! Hej! Äggröra Martin. Ja, hemskt gärna. Ja. Men ta nu. Pappa fixar. Sätter du då? Jo, blir grym. Signerar gubbarna materialet. De gör så gott de kan. Martin ligger och hästes över. Så ser de ut. Ja. Det pryder vilken vardagsrumsvägg som helst. Mycket fint. Ska vi bara se om vi kan falla Lillefot borta i soffan efter att skriva den. Ska vi ta en bild på han också. Där är han. Lead gitarrist. Han är inte så dum som han ser ut, men han är jävligt bra. After that, it was time to meet our keyboard player for the first time ever. Yeah, you heard right. You have never met him before. I didn't even know his name. Så daget är alltså med våra kära keyboardkille här. Nu ska vi åka och bunkra lite grann på Citygross. Detta världsklassställe här i Uppsala. Så att, vad kommer det att bli för någonting? Ja, det blir Loka då. Ja, Loka, precis. Det var någon som skrek folköl, jag hörde inte vad de sa riktigt. Det är problem. Mest pappaläsk i alla fall, men vi ska få ihop det här. Mot replokalen! We also have to check if Perra knows what's going on. Nu ska vi åka. Ja, vad ska vi göra då? Spela. Ja, ska vi plocka upp sångaren tycker du? Jag tror det kan vara bra om han ska vara med, så ska vi nog locka upp honom.
Vi kollar om vi kan hitta borta vid tåget någonstans. Precis, vi åker till tåget. Ja, jag hänger på dig. Syns, här på dig. Mikael Erlason didn't come along with us when we left the Wednesday night for Väsby because it was his girlfriend's birthday. And he said he would come with the train the day after. So the big question now was, will he be able to get his ass on that train and come up in time? We really had our doubts about that. Så då har pendeln från Stockholm kommit in här och vår förhoppning är att det ska finnas en sångare med på det här tåget. Vi har konstaterat att Tony Tosso ligger inte i Uppsala, så var mycket fråga på vägen hit. Men han sa i alla fall att han hade klivit av, fast kanske på fel sida, så att Uppsala central, det är det vi är. Frågan är, var är Erlason? And finally, like a divine intervention, there he was. Då får vi skicka in den där bak då. And ladies and gentlemen, we have contact! Fy fan vad bra! Det var over and out den katt. Så jävla mättad! Hallå! Hallå! Hallå. Hej! Hej! Tjena! Mikael! Okay. Välkommen! Ja! Hallå! Ja, jag såg inte, jag ser knappt något. Vad fan, tog du guran med dig? Nej. Men lägg in den där bak. Öppna, det är öppet, du har det bak. Jag har ingen cool väska, den andra är så bögig så jag har tvungen att lägga mina grejer här i. Och det börjar ju bra. Är det öppna här eller? Ja, öppna där bak. Ja, nu fick vi alltså dagens packningstips från Erlason, sångare i Love Undercover, Secret Service, Last Autumn's Dreams, killarna, spökligan, whatever you name it. Han är på plats, vi tycker det känns jättebra, så att nu drar vi vidare mot replokalen. Hej hej! Education, but I didn't understand. Blinded in confusion, I bought myself a gun, a weapon for protection, killing just for fun. Yeah, it's my friend. Pat and his friends had a really great rehearsal studio there in Uppsala, really close by where he's living. So we unpacked our stuff and went inside. Ja, så här fint är det i Uppsala. Kolla grabbarna! Och kolla tvättmaskin, du har Rush med sig på scen också. Ja, de hade tre stycken, men man, klart man kan börja i liten skala. Jävligt bra. Och lite kylskåp där. Det är absolut världsklass. Och dammsugaren ska med. Ni gillar, du älskar ju dammsugare, Martin. Japp. Jag tror att det är lite smutsigt där, Farra. Jag tror att börja med. Börja med. Det här hörnet tänkte jag. För du är nära mixer och skit. Ja, absolut världsklass. Det kan vi inte säga annat. Det kommer Tobbe också. Hallå med. Gött eller? Ja. Gött mos. Gött mos. Verkligen. We was just about to start playing when Michael grabbed my shoulder and dragged me away there. And as always when Michael's involved, you never really know what to expect. Fan, det blir jävligt bra det här. Vad är det nu? En hallå! Det blir jättebra. Fin replokal du har fixat här. Jag köpte den här i morse. Okej. Okay. Ja, den låg ute på blocket. Ja, eller jag hade ju inte foten med mig så det var bara att gå in. Ja, jättebra. Det var väl syra där att det här naturen fungerar. Vad kör du, 5 eller 6 strängar idag? Jag vet inte. Jag klickade av 2. Ja, 4 strängar där. Det är småbas alltså. Det är alldeles för mycket knappar för mig. Det är så mycket gain så det är... And we have Bruce. We have Bruce.
Ja, det låter i alla fall. And the sense of humor just goes right through it all. Det är underskattat. Sjukt underskattat instrument. Det finns ändå folk som är utbildade på vibraslapp. Den där absolut, eller kromata. Säkert alltså. Nej, inte mer kaffe på tal. Ja, va? Yeah, after a successful rehearsal, we all like to try the lift in the cargo bay. It was so fun. Fan, det gick ju bra det här. Say bye bye. Now the battle starts. We could never last forever. That's for sure. This was not the way to end. After the rehearsal, it was time to set off to Väsby and try to find the arena and hopefully also find the hotel. Jävla börjar det närma sig, ser du. Kolla! Där ligger du. Jalla, jalla. Oj. Väsby rockfestival. Fuck, är rockfestival och det står det Scandic. Kan det vara det vi ska vara, tror ni? Jo. Herre jävla, vi har hittat rätt. Nej, det kan det fan inte vara. Scandic är en massproducent, finns hur mycket som helst. Ja, det är inte det. Nej, vi får se, vi ska svänga höger i rondellen här i alla fall. Höger. Aj. We made it! We've managed to take the, all the way to the hotel. Before arriving to the hotel, we have talked to a guy named Danne, who's within charge of the merchandise. And we all, of course, wanted to handle over our stuff to him. And he came out and met us in person and handled over a parking license for the whole weekend. We can talk about great service there. Vi är fan framme, ja. Här är hotellet. Där ska vi bo. Där ska vi spela. Ja. Ja. Och här kommer Danne, det är våra nya bästa kompis. Så att ett stort leende för att komma med i Lover Undercover, the road movie. And of course, our driver Tobbe, he was in the perfect mood to carry a box of t-shirts to the merchandise tent. Vet du vad? Nej, du vet att det är jävligt tungt att tala om för det. Ja, men vi är framme, jag kollar. Ja. Asså. Fan, det blir bra det här. It was a special feeling to walking around in the festival area with not a soul in sight. Nu kommer hotellet nu, va? Så ser jag om de har ett kapitäck. Okej, hi guys. Just wanna say hi to my friends in Lovers Undercover. You guys are awesome. After that it was time to check in at the hotel. But guess what? There was no electricity. Anything didn't work. No elevators, no lights, nothing. Kanske tycker det här är lite lustigt, men det är faktiskt så att det är helt kolsvart. Ingen ström på hotellet. Micke! Då! Hello, vad heter? There's no power in the refrigerator or something, so the ström is borta. Ja, ström is lost.
I can't find my microphone. It's too dark. Nu åker vi och äter. Because there was no electricity, we had to go downtown to eat at O'Leary's in Sundbyberg. And after a decent meal, we ended up in the hotel bar outside. Då har vi varit och käkat lite grann här och vi sitter på hotellets uteservering. Ja, vi har hittat lite passande lektyr. Där man kan se vilka orkestrar som kommer att spela i kapellet här nere imorgon. Det kommer bli väldigt, väldigt trevligt. Väldigt dansant. Jajamensan. Vi har varit och käkat och så också. Vi har varit på O'Leary's i stan. Funkar alldeles utmärkt. Vi är mätta och vi är belåtna. Sen har vi Martin och Tobbe här borta. Och som ni ser, det är uteservering, det är fullt med folk, stämningen är på topp. Och trädgårdsmästaren har gjort ett bra jobb, det är fina blommor här. Ser här. Och nu är det fina med bitar där. Här nere har vi festivalområdet. Så att den här scenen som ni ser bakom där. Där kommer vi stå och framföra ett par melodier imorgon. Förhoppningsvis kommer det vara fler än 10 personer framför det, så att regeln är ju det att är det fler människor i publiken än vad det är människor på scenen, så spelar vi. Hello there and welcome to Mr. C's Wine Corner. As you probably know, music is a big part of life, but there's also some other things that you might enjoy. For example, a really nice wine. So what we got here is 4 different bottles and we can see if we can find a favorite among one of these. So let's start with the first one. Now this is a typical example of a wine with best before date had expired a long time ago. You probably could use it for some kind of vinegar for the salads, it might be some fun for the kids, but for an adult person this one just goes right down the drain. The next one is a little bit of a favorite. This is a really tasteful and a really hardcore wine. It's a little bit rough around the edges, but it's still very enjoyable. But if you're a fine taster and you really like the top of the line, maybe you should not choose this one. And number 3. Now this is truly a favorite that has been along for ages. Well tested, most people really enjoy it, but we're not so sure about the future for this wine, because we heard some rumors about some small part that will be missing in it in the future. They have a change of the recipe, so we still might enjoy it, but keep an eye on it, you don't know what will happen. And number 4 finally, a wine that got it all. The Mr. C Zinfandel. This is a top of the line product that will probably be enjoyed by most people because it got taste, it got flavor, it got the looks, and of course it's so really enjoyable and affordable, of course. So the next time you're supposed to buy some wine for a party or just to sip for a glass of wine in your evening, this is the prime choice. Thank you so much from Mr. C's Wine Corner, and remember, if you're just in for a little small one, drink responsibly. Bye now! Kommer, fredag morgon. Utsikt över rondellen i Väsby. Och så har vi lyckan här då. Burger King, alltid öppet. Me and Michael share the room. And in the morning, well, just before we go down to eat some breakfast, we found out something really, really fun for both young and old. En av fördelarna här med Scandic är de här jätteroliga bilbanorna som vi har gjort i mattarna här. Så att vi ska göra lite demonstration och till våran hjälp så har vi här då ingen mindre än Mikael Erlandsson. Så här går man. Kolla på vägen här nu. Så det är en normal företeelse. Det är lika roligt för gammal och ung. Ja, and now frukost. After breakfast, Michael went for a walk
and he left me all alone with my philosophic mind and a nice cup of coffee. Frukost avklarat. Och vi ser hur vi kan ta oss i kast med den här också. Känns som en rätt bra idé. Fredag morgon. Fantastiskt fint väder. Det kommer bli en jävla bra dag. Sitter jag alldeles själv. Tyst och skönt. Rönnbär. Det är kall vinter. And before you know it, it was time to go on with some real serious action, because there's a lot of stuff to prepare before going on stage. Här skruvas det flitigt. Vad sa du? Rätt snäv. Vad säger du? Ja, det är väl bra. Jag kan inte göra borsta. Nej, inte så tyst heller. I guess that we all have our own way to concentrate before going up to a show. And Michael Erlandsson, he just disappears into himself. It was a special feeling for sure to see the new backdrop go up for the first time. And I think that our little lady there, she really makes it for a lot of people, because the guys that were working on stage, they stopped working and commented and actually took a picture of her too. It's great fun. Here we go! Number one, a party chief.
Kids Love was actually the first song we ever recorded together. My song? Yeah, it's your song, actually. A pretty good song, too. Mm-hmm. Yeah. Thank you. Because I wanted to have Michael's interest to do this project, and I thought that the best way to do that was to take one of his own songs and make something special out of it, and I recorded it in a much heavier version. Yes, and well, I was very excited to hear this version because it blew my mind. My father always told me
5 minutes really goes so fast when you're on stage. But after that, it's relaxing time. It's time to meet some fans and friends that had showed up. And of course, check out the other bands too. Nu är det så att du inte bara lavar under cover på den festivalen, utan det finns andra små orkestrar också. Nu mår du här borta nu. Inte lika bra, men i alla fall. The day after, on Saturday, it was time to meet up with our brothers in rock, the band from the land of the ice and snow, and a truly amazing band, Cold Spell. And they are also really good friends. Det finns inte så mycket att välja på. Vi rör oss med tröjor bara. Men den är god tycker jag. Ja. Extreme close. All good things have to come to an end, so we had to leave Väsby at 8 o'clock that Saturday night, so we set off to O'Leary's in Sundbyberg again for a final meal before heading back to Gothenburg. Martin was a little bit tired after the weekend, but he decided to talk to the camera a little bit anyway. Då är det så att vi har klarat av den här helgen. Vi har spelat och vi har spelat och vi har lyssnat på musik. Vi har släppt oss utanför Väsby och nu sitter vi i Sollentuna centrum, denna solskensfläck på världskartan. Och ska inmundiga en liten god middag här. Så att, vad blir det för någonting?
Ja du, det blir någon liten stek. Det blir en stek blir det. Blackened steak med lite majskol och lite pommes frites och lite grönsaker. Ja. Ja, det kommer bli jävligt bra va? Ja. Ja, det kommer bli så att toppa är du också. Sen är det hallon till. Hallon? Hallon, ja. Du är fan kasting i hallon till den. Ja, vi beställer hallondrycka. Ja, jag måste. Och som ni ser, det är bara lättöl i glasen. Bara lättöl, mamma, hör du det? Så att här kommer då kvällen sen med frit och servitör. Och du är här också då, vad är roligt då? Så hej till publiken. Thank you. Nu kommer maten. Jag gillar inte att vara med på bild. Nej, det är värre. Det är värre så om det blir film istället för det. Det är medium på att vara. Ja, smak på maten. Gött mot Martin, är du nöjd nu? Ja, det tror jag, men... We had not been driving very long until we had a really serious gas accident. But perhaps not that kind of gas that you're thinking of. Because the hotel breakfast includes a lot of baked beans. And Martin, he just loves beans. Just vi håller på att vädra ur bilen här. Efter en liten olycka. Att... vad säger vi om det, Tobbe? Den är lite kuslig va? Ja, den var inte bra alltså. Nej. Så att, och det är... Där har du den skyldige. Du är en gam, vet du det? Just wanna say hi to my brothers in Gothenburg. Lovers Undercover. And especially you, Michael Carlson. Greets from the north. And the sauna. Hooyah! This is the Hillbilly Brothers from the band Fearless. We'd like to thank you guys in Love Undercover for the great gig at Väsby Rock Festival 2014. Hope to see you next year in Väsby again, hopefully. And it was a great pleasure to work with you boys. Take care now. Cheers! Cheers, mate. The one thing that impressed me the most with Love Undercover's gig at Väsby Rock Festival was the fact that it were the first gig together ever. That and the fact that Micke Erlandsson were stretchy on stage, that was just, like, weird. Sure, we all knew that the songs are great on album, but that they would work out as good as they did live, that's quite impressive. With a few more gigs down the belt to maybe look more loose and comfortable on stage, I'm sure that the band will be a live act to count with next year for the festival season. After the gig, Janne Mattsson came up to us and told us that our song Into the Shadows was the goddamn best song of the whole festival. And I actually think we got a picture from when he's handing over a little present to us. So beautiful, isn't it? Janne is really such a sweet guy. Nu börjar vi. Hi there, I'm Maddie Sladd, one of the founders of Väsby Rock Festival. If you've never heard of it, okay, bra, för jag ska... Hi there, I'm Maddie Sladd, one of the founders of Väsby Rock Festival. 2000. Ska jag pausa? Hi there. Canamas, House of Lords, TNT, Pretty Maids, just to mention a few. What's even better? Fuck, get out the deck on my... Hi there, I'm Maddie Sladd, one of the founders of Väsby Rock Festival 2014. Hi there, I'm... Det gjorde jag någonting igen, det kommer att vara så svårt. Howdy, beauty, boy! Howdy, partner! Okay. Hello. Thank you.
another day on the road again. I can't remember where I've been. Another scene, another hotel. I know the story too well. Another town, another place. Another girl, another face. Yeah, they come to see the clown on the stage. But are they really friends of mine? Sometimes this life just becomes too much. I wanna do down to earth things such as playing ball, hanging out with my friends. I'll have to wait until the circus ends. I'm going home to my mother. I miss my sister and brother. I wanna be with my father. There ain't no place where I'd rather wanna be. There's no place like home. And if everything's alright, we said goodbye and then you were gone. This time is tough to be strong. Sometimes I'm glad and sometimes I'm sad, but you know that this life ain't too bad, baby. This thing I got is what few people have, so I really should not complain. Put on a show on the road again. Strange feeling that I can't explain. Cause on the stage I'm a king for a day, but on the road I'm sometimes lost and strayed. I'm going home to my mother. I miss my sister and brother. I wanna be with my father. There ain't no place that I'd rather wanna be. There's no place like home. There's no, there's no place like home. No place like home. Yeah, king of the night, lost in the day. Is it really worth the price that I pay? Cause the rush that I feel when I stand in the light is gone. People are so...